testar uppe på taket just nu och han är i full gång med att kontrollera vilken bokstav. Det är T som kommer iväg väldigt, väldigt bra. Bra start. Jag säger ge mig ditt bajs. Kom och ge mig ditt bajs. Jag vill äta ditt bajs. Kom och ge mig ditt bajs. En liten fluga som jag kan bli så rädd ibland. Jag är en liten fluga, ja. Du har en tidning i din hand. Du bara jagar mig och slår efter mig. Jag stör väl inte dig. Jag säger ge mig ditt bajs. Kom och ge mig ditt bajs. Jag vill äta ditt bajs. Kom och ge mig. Yeah, see.